There's a blade by the bed and a phone in my hand. A dog on the floor and some cash on the nightstand. When I'm all alone, the demon stops and I just can't say. What should I do? Just a little baby. What if the lights go out and maybe? And then the wind just starts to moan outside. Kostymens historia genom tiderna. Männens kostym som koncept har funnits i 400 år, alltså en jacka eller väst med matchande byxor. Självklart har utseendet förändrats genom tiden och en kostym för 400 år sedan är inte särskilt lik den traditionella kostymen vi är vana vid nu. Det var efter den franska revolutionen som det som kallade uniformen började träda i samhället. Innan revolutionen bar man kläder efter ens position i samhället. Man kan säga att det är likadant i den tid vi lever nu, men på 1700-talet var det förbjudet med lag för en bonde att bära någonting rött, eftersom det var tillhör det aristokratiska skiktet. Innan den franska revolutionen hade män och kvinnor liknande kläder. Det var mycket färggranna och extravaganta och kostade mycket pengar. Efter den franska revolutionen var man ute efter ledigare och friare kläder. Det skulle vara motsatsen till det som har varit. Kläderna skulle symbolisera en ny människa. Detta resulterade i mer mörka färger, vilket skapade missnöje hos många. Och inte långt därefter började resten av Europa ta efter Frankrikes klädrevolution. Denna klädrevolution bidrog till en ledigare och mer friare klädsel för männen, men för kvinnorna var det raka motsatsen. Med den franska revolutionen och tiden efter fanns en stark tro på den naturliga platsen där könens position i samhället trädde fram. Lagar stiftade av Napoleon som befäste mannens överordnade positioner i samhället och kläderna började likna mer och mer en uniform. Efter att Napoleon hade befäst mannens position som en överordnad position så ville många kvinnor klä sig i herrkostymer eftersom de ville dölja sin kvinnlighet och tas mer på allvar. Så varför bar man en kostym? Kostym försöker alltid påvisa den maskulina sidan hos männen. Det gör dig lång, sexig och du får en bättre hållning och du känner dig viktigare. Alla dessa attributer överstämmer de maskulina värderingar vi har. Självklart skiljer sig vår syn på det maskulina beroende på vilken tid vi befinner oss i. Många anser att du ska klä sig till det jobb du aspirerar med, och om man inte klär sig korrekt kan det sluta med att man inte får det jobbet man önskar sig. Kostym kan innebära, kort sagt, makt, pengar och stil. Många bär kostym utanför jobbet eftersom många känner sig mer benägna att prestera bra. De känner sig säkrare och viktigare. Och kostym innebär att man inte behöver tänka så mycket på klädval, utan det är redan valt åt den. Under 1900-talets början bar de flesta kostym till vardags. Vad du ville uppnå med att klä dig i kostym skilde sig mycket från olika individer, även fast det var samma klädesplagg. Om till exempel en arbetare tog på sig en kostym, hade han klätt upp sig. Han kände sig mer respektabel och viktig. Medan en prins eller aristokrat tog på sig en kostym, klädde han sig snarare åt folket. En konstnär skulle uppfattas tråkig och konservativ i sin kostym, eftersom man förväntar sig att en konstnär skulle bära något mer fritt och ovanligt. Som sagt har kostymen haft olika roller genom tiden. När den vanliga kostymen kom i slutet av 1800-talet såg det som något väldigt modernt. Något väldigt vardagligt. Därför gjorde det ingen entré i de högre samhällsklasserna. Det var inte förrän på början av 1900-talet som kostymen trädde in i de högre samhällsskikten. Kostymen från början var menat som ett bekvämt klädesplagg, något man kunde använda till sport eller gå till stranden med. Men tvärt emot rådande uppfattningar om kostymen som ett anonymiserande och förborgerliggande plagg försökte män i alla samhällsklasser framhäva sin egen identitet genom kostymen. Numera ser vi det inte som ett modernt plagg, utan ett traditionellt och borgerligt klädval som inte är särskilt bekvämt. Under 70-talet var det konservativa mycket upprörda på de unga männen som avmaskuliniserade kostymen. De hade långt hår, flamboyta färger, nya material. Under den perioden var kostymen ganska död. Det hade blivit ett tråkigt klädesplagg, endast för formella tillställningar. De som hade kostymer under den perioden såg som okola. Men inte så långt senare, på 80-talet, kom kostymen tillbaka. Kostymen ansågs vara cool igen. Kostymen indikerar makt. Och Armani kom ut med sin nya så kallade power suit.
Och under 80-talet började även kvinnorna bära kostym till jobbet eftersom de ville ta seriösare än vad de hade gjort. Material blir billigare, märket blir viktigare. Kostymen kan även verka vara ett ganska simpelt klädesplagg som jeans, fast i själva verket var det mycket mer komplext. Det finns över 200 delar i en kostym som alla utgör en stor skillnad i hur det kommer se ut. Det kan alltså mycket effektivt ändra ditt utseende, till och med ändra dina konturer. Man skulle kunna kalla en skicklig skräddare för magiker, eftersom han kan ändra ditt utseende så pass radikalt. Kostymen är dock väldigt mångsidig. Det finns i det traditionella, men även designers är fascinerade av dess möjligheter. Kostymen utvecklas konstant. Det var mainstream med kostym. Det rika behöver något som sticker ut och visar att det är rika. Ännu en aspekt är det faktum att modet har blivit mycket viktigare. Det är inte som det var för 50-60 år sedan, då endast några få stora modeföretag dominerar utbudet. Numera finns det mycket att välja på och många stilar blandas. Personligen ser jag inte kostymen som en maktsymbol, men jag är ganska övertygad om att de flesta gör det, medvetet eller undermedvetet. Makten ligger i första hand inte i kostymen, alltså vårt utseende. Men ingen kan förneka att vårt yttre påverkar oss och omgivningen. Kostymen kan användas i alla möjliga sammanhang, där vi behöver anpassa oss som en vardagskostym, smoking, frack eller finkostym, eller till och med en designad kostym. Man kan se att kostymen är lite som en soldatsuniform, som nämnt tidigare. Den ska hålla oss i schack, få dig att känna dig viktig och uppträda som förväntat. Men är det vad vi egentligen vill?